Vi är här på EB-campet, EB-daycamp för EB-spel. Vi har kört mycket basket, de har kört parkour med Brandon, bland annat freerunning utomhus, vilket har varit superroligt. Det har verkligen uppskattats av spelarna. Vi har haft massa aktiviteter, vi har kört lunchaktiviteter, bland annat lite danstävlingar, lite escape rooms och liknande. På Drillos Drill så vill vi ju gärna, även om de är EB och spelar på lågkorg, att vi försöker implementera det spelbaserade lärandet hela tiden. Så vi kör mycket, mycket spel på träningarna. Det är en hel del 2-2, en hel del 1-1. Bland annat 2-1, 3-2, liknande. Metoder där det inte är så mycket statiskt, där man jobbar med ensam med bollen, utan vi försöker utforska spelet, utveckla spelarnas kreativa sidor. Också även lura in liksom moment som är viktiga i spelet. Som vi har lurat in rörelse utan boll. Vi har lurat in tempoväxlingar med olika övningar. Där de verkligen har fått utforska själva. Mål egentligen att de här lägerna ska kännas bra i kroppen. Att de ska gå härifrån. Att de ska komma till lägret taggade. Och lämna lägret superglada. Och målet är, och jag upplever att det här lägret har varit ett läger där vi har glada spelare. De har haft det väldigt roligt. De kommer att ställa väldigt mycket frågor. De kommer att få frågor om vi kan göra olika spelbaserade moment igen. För att de tyckte att det var kul. Vi har egentligen haft en vecka som har varit väldigt givande. Både för mig som tränare, för Linnea och Corina som medtränare och för spelarna.